Välkomna till ett nytt avsnitt. Den här veckan kommer jag att laga en makaronilåda. Jag ska matcha ihop det med ett vitt rånvin. Inte jättevanligt med vita rånviner. Det innebär att jag kommer få göra om den här makaronilådan till min lilla touch på det hela. Och det blir en italiensk touch. Hur det smakar och ser ut, ja, det får ni se om ni hänger med. Jag vill också passa på att säga att vi har en livesändning den 4 oktober. Och då hoppas jag verkligen att ni hänger med alla era kompisar. Det kommer ju skickas ut notiser på notiser så att vi verkligen kan hänga tillsammans. Onsdag den 4 oktober klockan 19.00. Då kommer vi köra carbonara och så ett riktigt sjukt bra fyndvin från Italien som heter Camera. Hur ni går med det, ja, det finner ni nere i beskrivningen. Glöm nu inte att skriva in vad är era favoritrecept på matlådor eller bara liksom förslag på matlådor. För jag kommer försöka laga upp lite sådana grejer på Instagram och skicka ut bra recept på mina tagningar på era matlådor. Nu drar vi laga mat. Så där, då har vi fyllt på matbordet, köket med lite härliga grejer. Som sagt, det blir en makaronilåda, fast på mitt sätt. Med lite så här italienska influenser. Och nu är det faktiskt så här att det är tisdag och jag kommer att bjuda ett litet kontorsgäng på matlåda. För det är nämligen så, den här makaronilådan, den kan man göra en ganska stor portion och laga ett gäng extra rätter och sen ta med till jobbet, spara lite pengar och det bästa av allt. Då svider det inte så mycket att man kan ta med lite vin också, eller hur? Det är ju ändå lillfredag. Och dagens vin är en Cotteron, en vit Cotteron från Gigal. Det här är ju, får man nog lov att säga, en av de absolut mest kända producenterna i Råndalen. Vit Cotteron görs inte jättemycket. Faktum är att det är under 5% av allt vin i hela Råndalen som är vitt. Druvorna som man jobbar med här, det är Marsan, Rosan, Viognier. Och de här blir lite speciella för de ger väldigt så här fylliga viner. Men med relativt låg syra. Då blir det ju extra viktigt när vi ska välja ett glas. Så ett fylligt vin kommer ju kräva lite större glas. Men har vi en låg syra, då tar vi ett glas som är ganska rakt som ni ser här. För då kommer det här glaset kommer nämligen förstärka lite upplevelsen av syra i vinet. Och som vanligt så hittar ni ju vinet nere i beskrivningen. Om ni vill prova det här. Och det tror jag ni vill, för det här är en dold pärla nämligen. Mm. Det här är kanske inte det vinet jag skulle plocka fram en riktigt varm sommardag. 25 grader varmt ute, man ska ha något friskt att svalka sig med. Utan det här är ju nu när det börjar bli lite sensommar och hösten börjar komma på. För att det här är fantastiskt bra matviner. Och den makaronilådan som jag kommer göra idag, den kommer vara lite så här italiensk stil. Den kommer ha salsiccia i sig, stekfläsk. Vi kommer ha lök och sen så gör vi en vanlig äggstanning då och såklart makaroner. Och normalt sett när vi har makaronilådor då är man ju van att få de här rårörda lingonerna. Jag kommer göra en liten sån här syrlig variant på gröna äpplen, lite pepparrot, äppelmos, basilika och lite citron. Så vi får det här ganska fylliga smakerna från makaronilådan, så fräschar vi upp med någonting syrligt tillbehör vid sidan om. Och så ska vi bjuda då mina tre härliga vänner som jobbar på ett vanligt kontor. Och jobbar man på vanligt kontor och inte får stå ett kök som jag gör, då behöver man ju piggas upp med lite god mat. Och det är precis det jag tänkte göra idag. Men jag tror att det börjar bli dags att sätta igång matlagningen. Men som vanligt innan så provar vi av vinet. Mm. Faktum är att en av mina bästa vinresor jag har gjort, och det har hunnit bli en och annan sån, det är faktiskt Råndalen. Att få de här vita rånvinerna, det är väl värt att prova. Så det här måste ni lova att ni gör. Riktigt, riktigt bra. Jag har kokat upp vatten här. Står på kokning redan nu. Vi ska se till att få i lite salt i det där. Och som vanligt då när vi kokar pasta så kan vi dra på hyggligt mycket salt. Ja, det här är vanliga sådana här gammeldags idealmakaroner. Det man bör undvika, det är de här snabbmakaronerna. De är ingen bra. För då blir det ungefär som makaronipuré. Det blir liksom bara en sörja över det hela. Så vi kommer koka de här nu. Det vi ska göra nu också, det är ju att steka upp lite av det här fläsket, salsiccian. För det ska ju blandas runt med makaronerna. Och sen så ska vi slå på en liten härlig äggstanning på det. Alltså mjölk och ägg. Och sen så
river vi i lite så här muskotnöt. Det här är en sån här ganska skön rätt, va? För här behöver inte vara råfinhackat löken, utan det får gärna vara liksom lite grova bitar så att man liksom känner av att det är andra grejer än bara makaroner i lådan liksom. Så vi grovhackar det här. Så ska vi dra på värmen här i pannan. Och så kommer vi börja steka salsichafärsen och sen stekfläsket. Och jag kommer liksom inte behöva massa fett här, varken i form av olivolja eller smör eller något sånt, utan vi har ju ganska mycket fett från fläsket här. Så att därför är det bra att börja med det så att vi får ut det liksom. Och då bara nyper vi ut lite sådana bitar så här. När ni väljer nu sådana salsichafärs, ta nu inte, eller ja, det kan man ju säkert ta sådana smaksatt med paprika så här, utan försök att ta en så neutral som möjligt. Den här salsichafärsen, den är ju liksom, det är ju lätt liksom lufttorkad, så att den får ju en väldigt god så här fyllig smak, nästan lite kryddig smak jag tycker. Så, här kan man ju i lite rökt sidfläsk om man vill, men jag tänker att vi undviker rökta smaker i den här rätten, utan liksom vi får bara själva fläsksmaken så att säga. Och det här strimlar vi nu, så det är skivat sidfläsk som vi bara strimlar upp. Och hur mycket vi använder det här? Ja, alltså man kan ju följa recept om man vill det. Men här skulle jag säga så här, gör ordningen sånt så att som ni har så mycket som ni har liksom hemma. Men grundregeln är väl ungefär en tredjedel av fläsk och lök och två tredjedelar makaroner i volym så att säga. Sen om det blir liksom 75-25, det spelar inte så stor roll. Så slänger vi ner fläsket här också. Och de här salsicha-bitarna då, de vill vi inte ha för stora, så att vi hackar ner dem så att det blir lite mindre bitar då. Det brukar bli lite lättare när man låter dem få lite färg först och sen så hackar man ner. Så. Likadant för makaronerna här. Vi häller inte i massa smör och olja det här, utan vi låter dem koka bara i vanligt saltat vatten. Det här är också viktigt att vi verkligen får, att vi verkligen bryner fläsket. Och i synnerhet nu när vi inte har i massa rökta saker. Så att vi verkligen får smak på våra makaronlådor. Sen ska vi göra då en liten äggstandning också. Och då ska vi i ägg. Vi kommer ta 3 ägg. Och jag brukar räkna då när vi har äggstandning ungefär drygt en, alltså ett ägg, en deciliter mjölk. Kan man ta drygt, så i det här fallet ungefär 4 deciliter. Och nu ser ni att ni börjar att få liksom lite brunt. Nu börjar det få lite brun fin färg här. Då. Och när vi kommer till det stadiet, då börjar vi redo att lägga i löken. Nu drar vi ner det här lite grann så att vi inte bränner löken. Det är otroligt viktigt, det får inte brännas. Utan löken ska ju bara bli då karamelliserad. Men skulle vi nu bränna löken, om det nu händer. Och det händer. Grädde kokar över, allt kan hända i ett kök. Se då till att försöka få bort så mycket av de här brända grejerna som möjligt. Och är det för mycket, då, ja, då får ni pilla. Men ta ett glas vin då. Så, men se till att få bort det som är bränt. För det blir bäst annars. Sådär. Och nu börjar faktiskt makaronerna här bli alldeles strax klara också. Ska vi bara känna av dem. Mm. Då kan vi slå av värmen här. Det jag har gjort nu också, det är att jag har satt på ugnen på 200 grader. För det ska gå i ugnen sen i 30 minuter, ungefär 200 grader. Så det vi gör nu helt enkelt, det är att vi plockar ur lite av de här makaronerna. Så lägger vi över dem här i. Så där, då har vi ju hällt över makaronerna här över stekta salsichan och fläsket och löken. Och det här ska vi snart blanda ordning, krydda upp med svartpeppar. Men innan vi gör det så ska vi ta då våra 3 ägg, 4 deciliter mjölk och sen så ska vi ta då muskotnöt.
Det här är jättegott om ni har hel muskotnöt som ni river över. Det är en helt annat än den här pulvernöten som man kan köpa. Och då tar vi, här får man vara lite försiktig så att det inte blir för mycket. Men om vi tänker oss en sån här nöt, ungefär en femtedel ungefär, är ganska lagom. Och sen så är det bara viss spåning där då. Och medan vi har allting nu i stekpannorna så är det ju enklare att krydda här i då. Och sen tar vi lite timjan bara. Jag får inte smaka liksom massa örter om det här, utan timjan kommer bara hjälpa till och liksom skjutsa upp smakerna på salsichan och fläsket här. Och fördelen då att blanda det här nu i pannan, det är ju också att vi kommer dra upp all den här goda smaken från när vi har stekt fläsket. Så att man inte liksom häller över allt i formen och blandar det där, för då går man miste om väldigt mycket goda smaker. Så gör vi helt enkelt så att vi för över hela den här pannan till ugnsformen. Jag måste ju säga att jag är lite stolt över mitt ögonmått, eller vad säger ni? Kanske att vi hade fått in 10 makaroner till, va? Men nu... Och sen så gör vi så att vi tar en sista omgång med svartpepparn här. Och så tycker jag att man kan göra så att man bara smakar av lite. När vi tar på äggen och mjölken sen, då kommer det ta bort en del av liksom sältan, så att det ska vara lite salt när det smakar av i det här stånget. Och sen slår vi på våran äggstanning här då. Och sen tycker jag att det är bra att man pressar ner det här lite grann. Här kan man ju välja att lägga på lite ost om man vill. Jag tycker inte det, utan jag tycker det är gott att få den här faktiskt lite ostfri. Och det här ser ju inte ni nu, men min kamera Leo, han jublar. Ost är inte hans starka grej. Jag håller på att försöka lära honom, men det är inte riktigt hans starka grej ännu. Så det man kan göra sen då när vi har liksom gratinerat klart den här, det är att vi drar på lite parmesan bara i efterhand. Men det är då den. Nu kör vi utan, tänker jag. 200 grader är ugnen på. Ska den in 25 minuter, halvtimme ungefär. Få lite fin färg. Jag älskar verkligen sådana rätter som man bara in i ugnen så sköter det sig självt. Det innebär att man kan ju ta en liten vinpaus. Ja, vinet då. Marsan Rosan Viognier. Inte de kändaste druvorna. Och det är ju vin som går åt det fylligare hållet som jag nämnde tidigare. Med ett par karaktärer som är verkligen så här specifikt för just de vita rånvinerna. Och i synnerhet de vita kotteronvinerna. Det är päron och äpple. Och när jag tänker så här äpple och päron, då ser jag väldigt mycket så här grönt framför mig. Så jag tänker att vi ska göra en liten så här syrlig sallad eller tillbehör som går i äpple, basilika, fänkål. Alltså du vet, lite så här halvitalienskt känsla över det hela. Nu har vi ett franskt vin, va? Men det spelar ju ingen roll, eller hur? Huvudsaken är att det smakar gott tillsammans. Men det får ändå liksom en liten så här italiensk touch av det hela. Men framförallt så kommer det smaka väldigt mycket så som jag föreställer mig att grönt smakar. Men grönt kan ju inte smaka. Men om det nu skulle smaka. Om ni tänker en vanlig klassisk makaronilåda eller pudding, så är det ju väldigt mycket av det här fylliga från äggstanningen tillsammans då med den bakade pastan och rökigheten från fläsket. Och det gör ju att det blir otroligt gott att få någonting som har lite en yns av sötma i sig, men framförallt då syra. Och i och med att det här vinet då är lite låg i syran, så innebär det att vi kan servera någonting som har lite sötma, men också den här syran som fräschar upp hela den här makaronilådan. Vi får liksom en dimension till på det. Och kan vi då matcha lite karaktärerna också, att vi får fram lite av de här äppelkaraktärerna tillsammans med äppelkaraktärerna i vinet, då blir det här riktigt jäkla bra. Och nu är det ju olika på olika arbetsplatser. Så att om det är så att ni inte provar det här nu på arbetsplatsen, så ska ni definitivt prova det här hemma. Men jag kan tycka det är lite skönt så här, om man nu har möjligheten att, vad fan, ta lite lillfredag, va? Lite pytteglas vin och sen så en god lunchlåda i form av makaronilåda. Ja, vad fan. Det är bara att köra. Nu ska vi ha sallad. Så då tar vi lite sådana, det här är egentligen inte ett äpple som jag tycker är speciellt gott, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag tycker inte alls om Granny Smith-äpplen. Men de är väldigt goda att ha i mat. Så att just därför använder jag det mest i matlagningen, typ bara.
Då tar vi en mandolin. Så att vi får ganska tunna skivor av det här. Och då har vi ju ett kärnhus här i mitten. Och då tänker jag säga att vi skär typ lite strimlor av det här. Så här. Då kan vi gå in ganska nära kärnhuset. Och sen så har vi då fänkålen. Och då kan vi göra så att vi... Nej, vi låter roten faktiskt sitta... Nej, vi tar bort rot. Skär vi bort mestadels av roten. Vi låter lite sitta kvar så att det inte liksom faller isär. Så gör vi samma sak här, att vi bara... Och där tar vi inte så mycket, utan vi tar bara lite grann. Jag vill fortfarande ha den här gröna äppelkaraktären. Och så skär vi ner det här lite mindre. Någonting som jag tycker är otroligt gott med äpple, det är pepparrot. Och det här ska vara ytterst lite av, så jag skär bara av det här torkade här. Ska vi riva över lite grann bara. Och som ni märker, pös otroligt lite, men pepparroten kommer verkligen lyfta upp smakerna i den här lilla salsan som ska vara vid sidan om. Sen ska vi ha lite citron. Då tar jag lite zest också. Det är gott. Vi får lite av citronsmaken. Och sen så pressar vi på då ungefär en halv citron. Och sen så ska vi ta då äppelmos. Och så är jag ju vansinnigt förtjust i den här champagnevinägen. Det är ju en vittvinsvinäger fast lite mildare. Så det tar vi ett par droppar också. Och en liten skvätt med olivolja. Och sen ska vi ha då lite basilika i också. Basilika och äpple är ju också så här en otroligt god kombination. Alltså. Och man ser ju redan här, kolla nu, att när man ser alla de här liksom ingredienserna, alltså om man bara blundar så ser man nästan färgen grön framför sig. Det är precis så som jag vill att det ska smaka. Och då drar vi ihop det här till en liten, ja, som en liten äppelsalsa skulle man kunna säga. Och i och med att vi har i oss både citron och vinäger nu, så kommer ju fänkålen och äpplet att nästan börja tillagas och bli lite mjuk. Och det är precis det vi vill ha. Och här får vi göra så att vi smakar av lite grann, för att den här ska vara lite syrlig. Mm. Oh ja. Vi ska ha lite mera mos i. Så den här ska ju bli ungefär som rårörda lingon, alltså sötsylig. Så, då är den färdig. Den där har ju i alla fall en kvart 20 minuter kvar. Så att det innebär ju inget annat än, ja, kanske kolla av mejlen lite grann eller dricka lite vin eller gå ut och sätta sig på altan eller. Vem vet vad som händer? Det är ju bara ni själva som kan avgöra det. Jag tänker i alla fall ta ett glas vin. Vi syns om 20 minuter. Så där, då har vi städat fint och snyggt i köket. Nu är det dags att se hur vår lilla makaronilåda ser ut. Och den ser helt förträfflig ut. Ja, kolla det här. Och nu behöver vi känna efter lite grann så att den här verkligen har satt sig. Då brukar jag stoppa ner en gaffel och får man då ingen ägg stanning kvar på den, ja, då vet vi att den har satt sig. Och där kan man tänka på också när man gör en makaronilåda att ta inte ut den från ugnen, hugg i den det första ni gör, utan låt den faktiskt få stå och vila 5-10 minuter. För då sätter sig smakerna lite grann och framförallt konsistensen sätter sig i ordningen. Men det här ser helt perfekt ut. Jag ska inte bara göra det här för matlåda, utan jag tänkte faktiskt äta det här och dricka det här nu idag. Vi börjar helt enkelt att lägga upp en liten trevlig... Nu ska vi se här, sådär någonting. Det doftar faktiskt hur jäkla gott som helst. Så, och här ser ni. Nu har ju den satt sig allting, va? Så att liksom... Och återigen, va? Bra att låta den vila. Då kan du verkligen få ut liksom snygga portioner. Och sen så tar vi vår... lilla äppelsallad, äppel- och fänkålssallad här, eller picklade sallad eller vad man ska kalla det för. Och så lägger vi upp lite. Så. Och så tänker jag att vi faktiskt lägger dit lite basilika också.
Och som sagt, nu skulle man ju kunna dra på massa parmesan på det här också. Men jag vill nog inte ha det faktiskt. Man drar på parmesan på så mycket på allting. Men jag tycker inte det behöver den här. Lite mer för glansen skulle så där. Alltså en ganska enkel rätt i en lite annorlunda tappning. Min tappning. Så här kan man ju fylla vardagsmaten. Ta ett glas vin. Gör någonting helt annat. Så där, då har vi kommit till det bästa. Provsmakningen. Ja, men jag tycker den ser ganska fast och fin ut. Den håller ihop den här. Som sagt, får den bara vila, då blir den liksom, då sätter den sig och blir jättefin. Vi testar här. Mm. Ja, men det är gott där. Alltså den här salladen är ju otroligt viktig för den här rätten. Alltså bara äta den här, ja det kan man göra om man är lite halvbakis. Men det blir verkligen supergott med den här syrliga, lite söta salladen, eller salsan, eller äppelsalsan. Äppelsalladen är otroligt viktig. Den här sötman och syran, det är liksom, den tjoffar verkligen iväg hela rätten. Nu ska vi se hur det här funkar med vinet också. Det här var så jäkla gott så jag tar faktiskt en sån här dubbelportion innan jag testar om vinet. Mm. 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 Ja, den där sötman som man har i äppelsalladen. Ett normalt vin hade inte tyckt om den sötman alls. För det hade verkligen blivit en krock. Men i och med att det här vinet nu har en ganska låg syra. Så har inga problem att ta hand om den där sötman som finns där. Och skulle det nu vara så att ni stöter på ett vin som är lite syrligare än det här. Ja, då är det bara att öka syran i salladen. Så att liksom, det finns liksom bara lösningar på det här problemet. Och lösningen är ju som sagt bara på att droppa till citron. Då är ni hemma. Jag kan säga att det här var sjukt gott. Men jag inser nu också att jag undersaltade den aningen. Och ni kanske tror att jag är dum i huvudet. Som håller på att salta så mycket. Va? Men faktum är att den här äggstandningen och makaronerna. Det äter otroligt mycket salt. Så att lite mer salt. Par varv på pepparkvarnen. Och är vi hemma. Det här var sjukt gott. Det här måste ni fan provas. Ja, nu tänkte jag att jag skulle göra det i ordning lite matlådor här. Va? Och som sagt. Tittar man på den här rätten så kostar inte det här jättemånga kronor. Alltså en sån här matlåda det blir ungefär 20 spänn. 20-22 kronor ungefär skulle jag tippa på. Och det blir ju otroligt gott. Mycket bättre än att köpa de här halvtaskiga färdigsalladerna för 135 kronor. Har man ju råd med lite vin också. Då ska vi göra ordning lite matlådor här då. En annan grej nu då. Är ju den här salladen. Den här salladen vill ju inte jag att den ska vara. Den får inte bli varm. Och tar vi den här nu och den hinner svalna. Då måste vi kunna värma upp den. Så jag tänker att det man kan göra då. Det är att man tar en lite mindre burk. Och så lägger vi. Sallad helt enkelt. Så att man kan plocka ur det innan man värmer upp. Stoppar vi i dem här. Så. Då har vi allting samlat på samma ställe så att säga. Och sen kan jag tycka det är så här. Har man nu lite örter hemma. Ni kanske har kvar lite från. När ni höll på att plantera. Och lägg ner lite örter där. Det kan vi kosta på oss tycker jag. Så. Som sagt. Lite mer salt. Och sen så gör vi så att vi tar. För att när ni värmer det här sen, det kan ni tänka på allting att det är schysst att dra på lite extra olja. För det blir godare sen när ni värmer upp det i mikron eller vad ni nu värmer det någonstans. En härlig matlåda. Tänk att man kan lyxa till en sån här enkel grej som makaronilåda. Det är gott. Det kan man ju faktiskt servera på en fredag också. Så. Jag är redo för lunch.
Och framförallt så tror jag att mina kompisar, de är sjukt hungriga, så att nu går vi och kör lite lillfredag med dem. Jag drar iväg till polarnas kontor, vi syns där. Vad jag var vid. Tjena Mats, nu är lunchtomten här, ser du. Ja, Nicke, vad har du hittat på den här gången? Ja, det är ju lillfredag, eller hur? Minst. Ja, jag bjuder er på lunch idag. Gud vad härligt. Lite matlåda. Och sen, fan, jag tog med mig lite vin också. Ja, jag skulle säga det. Ja. Vi går med på det på ett villkor, det är att vi får vin. Nej, här går man aldrig torrt, ser du. Så där. Här med lite lunch idag, eller hur? Va? Säger vi aldrig ner till. Jag har gjort en liten lunch. Känner ni andra den? Makaronilåda. Gud, riktig gammal klassiker. Åh, vad fin! Fast den liksom gjorde lite nyare tappning då. Alla äter makaronipuddingar. Ja. Alltså jag kan ju tycka det, fan ska jag göra det i kanalen? Men då tänkte jag så här, ja, men jag gör en liten annan variant på det. Så det här är gjort med lite salsiccia, sidfläsk, lök, precis som vanligt, äggstanning och bakar i ugnen. Men sen har jag gjort en liten fänkål och äppelsallad till med lite basilika. Så lite, du vet, så här Italien. Ja, och sen lite krispigt och krispigt, lite syra. Syra och lite sött. Så jag bundit ihop allting med potatismos, äppelmos. Och så tänkte jag så här, fan, hur vanligt är det att man dricker vin på jobbet då? Ja, här är det ganska vanligt. Ja, men jag tänker så här liksom, bara ett litet miniglas där. Kommer glas där så. Det här Gigalli är en riktig gammal klassiker. Jag har ju det röda jag har haft som husvin i många år och låter det ligga några år i källaren. Så plockar jag upp det efter 5-6 år och dricker. Ja, men det är ju en grym producent. Deras vita är lite mindre vanliga. Alltså, det är ju ganska ovanligt med vita råvinen, men jag tycker det borde man testa mer av. Ja. Nej, men de här vinerna är ju lite mindre, liksom, lite lägre syra, men de är oftast ganska fylliga i stilen. Liksom. Ja, men riktigt bra matviner. Bra matviner, så smakar de ju nästan som blir mulad med äpplen och päron. Ja. Mm. Så där har jag tänkt att vi kör lite äpplen då till. Hörrni, testa nu får jag se vad ni tycker. Vad är det vanligaste ni kör som matlåda? Jag vet inte om jag vågar säga det, men jag har inte kört matlåda på 25 år. Det är min vardagslyx att få gå ut och äta en bit mat. Ja, men det är faktiskt inte det. Men jag har all respekt för matlådor och många rätter är också godare dagen efter när man äter dem. Typ en sån här. Ja. Mm. När de har fått stå till sig lite grann. Gryta eller vad som. Och ni som tittar, vad brukar ni köra som matlåda? Fan, ös på nu med massa tips där i kommentarsfältet. Det vore ju superkul att höra vad ni brukar köra. Så ska jag se om jag kanske lagar upp någon av de grejerna. Det vore kul. Det är lite de tiderna nu också. Så här. Det är lite räntehöjningar och allt vad det är. Så det kanske inte så dumt. Men framförallt så kan man ta med sig lite vin då. Det är ju festligt. Ja, det. Men funkar det ihop då? Ja, men det är riktigt bra. Jättebra ihop, verkligen. Speciellt med feta salsichan till också. Det var jättehärligt. Mm. Och jag älskar ju fett och salt. Och det här tickar jag av båda boxarna. Ja. och det är väldigt bra vänner till vinet också. Med faktum är att det är inte så fett som man kan tro. Det är, jag har inte stekt någonting i smör utan det är bara fettet från fläsket. Ja. Och sen så är det ju en vanlig äggstandning så det är mjölk och ägg bara. Mm. Ingen ost faktiskt, whatsoever. Mm. Det känns nästan som att det vore ost. Ja, jag trodde också att det. Jag ska prova salladen här också och se hur den fungerar till vinen. Jag tycker att den är väldigt bra. Det är en svår kombo annars, men här sitter den. Och att vinet går inte in och bråkar mot salladen, utan den lägger sig lite lugnt tillbaka och låter salladen ta plats. Här skulle man ju fan kunna säga att det är ju inget dumt lunchvin alltså. Nej. Lägger sig lite bakom och låter liksom lunchen ta plats och sen är det dags att jobba igen. Fan vad härligt, ja, men då får ni fortsätta och käka vidare. Stort tack. Jag ställer kvar den där, det var ju bara en halvflaska då, så det är ju perfekt till lunch för tre, eller hur? Det går alltid att hitta något mer här. Hörni, tack snälla, ha en grym dag. Det syns vi. Må så gott, hejdå. Hejdå. Det är lite härligt tycker jag, alltså överraska kompisarna med lite lunchlåda på det här sättet.
Och det är inte så jävla dyrt heller. Alltså. Jag tror en halv sån pava vin, de här tre lunchlådorna, det är 120 spänn. Det vill säga lika mycket som en sallad kostar som du köper på stan. Ja, det var allt för det här avsnittet. Hoppas ni gillar det här. Som sagt, glöm nu inte att vi har en livesändning den 4 oktober. Klockan 19.00. Vi kommer att ösa ut massor med information om det. Men det är ju en chans för mig att få hänga med er, alla er tittare. En timme, ha det lite så här mysigt skönt. Jag lagar en carbonara till den sändningen och det hoppas jag att ni lagar också. Och så testar vi det här gemensamma vinet, Camera. Men nu är det dags för mig att dra vidare, så syns vi nästa vecka. Ha det gott, ciao!